4236 handlar om en hjälporganisation. De har max 25 kronor, 25 säckar frontkoner, ris och max 35 säckar majs. Följande gäller som ni har där, som jag skulle kunna använda X och Y då. Och då, jag gör så här, jag brukar ju skriva direkt olikheterna, så jag gör det också. Så. Och då har jag för X, så har jag för vikten och då, så 25 X är därmed 10 Y är lika med, eller mindre är lika med 600 historier. Har jag läst innan. Och den andra har vi 0,05 x är därmed 0,05 y. Det måste vara mindre lika med 2,1 kubikmeter. Ja, jag behöver inte skriva just nu. Okej. Och sen har vi också att det ska vara x är större eller lika med 0. Y större eller lika med 0. Men vi har också begränsningar att x, riset då, är mindre eller lika med. Hur många är det? 20 säckar. Och x är mindre eller lika med nej, y menade jag. 35 säckar majs. Okej? Då har vi dem alla. Okej, när vi är klara med den så kan vi väl använda dem allihopa med att lösa eller skriva, inte skriva, rita grafen. Som jag kallar den här då, första 25x är därmed 10y är lika med 600. Som röd då kallar den för ettan. Så om jag skulle dividera allt med 10 så har jag 2,5 x är därmed y är lika med 60. Och så ritar jag det. Om jag har x och y. Så när x är 0 så är det bara 60. Och sen när har jag när y är 0 så dividerar jag 60 och 25 med 25. Så 60 dividerar med 25. Så får, aha. 2,5, förlåt. 60 dividerar med 2,5. Så det är 24 då. Okej, okay, vi skriver vi det. Kan använda svarta först innan jag gör med rätt. Så har vi, om vi har 10 där, 20, 30, 40, 50 och sen 60. Så har vi 10 där också, 20, 30, 40, 50. Då räknar då den röda linjen. Så har vi 0,60. Där är den. Och sen 24. 25. Där är 24, säger vi. Och då har vi den linjen. Okej. Okay. Då ändrar vi till annan linje. Vi kallar den för 2,1. Så har vi 0,05 x är därmed 0,05 y är lika med 2,1. Om jag multiplicerar istället den här så att jag vill bli av med decimaler med 20 till exempel så får jag x plus y är lika med. Ni kan naturligtvis använda 100 om ni vill. Det går också. Det är hundradel. Och då har vi 42. Så att när har jag nu då x och y. Så när x är 0 så har jag 42. När y är 0 då har jag också 42. Så 42. 42 där. Och 42 där.
Odamin. Så hoppas jag att det är det. Så där borta. Okej. Men vi har också ju andra. Vi har också x är mindre eller lika med 20. Så jag kan ta en annan penna där. Så har jag även den här. Så. Sen tar jag en annan penna. X är mindre eller lika med 35. Så har jag y, menar jag, inte x. Så. Så om vi tittar på, om jag ska bara sätta in alla punkter som vi skulle titta, den punkten, den punkten, den punkten, den punkten och den punkten. Okej? Okay? Ah, finns också där punkten. Okej? Okay? Så vi behöver här nu då, den här punkten är, kan använda lite ljusare penna. Den här punkten är 35 och 0. Den här punkten är okej, 0 och 35. Det var fel. Ibland hjärnan funkar som det ska. 0 och 35 menar jag. Och här vet jag inte vad det är x, men 35 vet vi. Jag hoppas att ni ser vad jag skriver. Den här vet vi inte än. Vi läser den. Och här vet vi vad det är x. Det är 20. Men i vet vi inte. Och här är det 20 och 0. Så vi läser. Vi har många som vi ska läsa. Okej. Okay. Den första är när y är 35. Och vi ska använda den blåa här. Den andra. Så jag använder samma penna där. Så när y är lika med 35. Så använder jag x plus y är lika med 42. Så har jag 35 där. X plus 35 är lika med 42. Så vet vi att x är 7. Vi skriver det med grön. 7. Så. Och här nu då. Rött och blått, vi måste lösa. Så har vi rött och blått. Vi kan använda med svarta så att vi vet det. Så har vi 2,5x är där med y är lika med 60. Så har vi x plus y är lika med 42. Så om vi subtraherar allt nu då, så har vi 1,5x, det här är 0. Då har vi 18 där. Dividerar med 1,5 till båda led. 1,5. Så har vi x är lika med. 18 dividerar med 1,5. Så har vi 12. 12. Och då y löser vi det. När x plus y är lika med 42. Då vet vi x är 42. Här är 42. Och därmed. Nej. Aj, aj, aj. Förlåt, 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 förlåt. Ni får förlåta mig där. X är 12, inte 42. Förlåt. Y är lika med 42 menade jag. Så har vi 30. Så här är det. När x är 12. Det stämmer lite, men inte riktigt. Grön. 12 och 32. 30. Alla. 12 och 30. Okej. Ja. 12 och 30. Nästa. Och den när x är 20, vi ska använda den röda. Så har vi den röda. Röda. Så har vi 2,5. X är där med. Y är lika med 60. Det skulle vara x är 20. Så 2,5 multiplicerar med 20. Och därmed y är lika med 60. 50. Det blir det ju.
25 gånger 2 är 50, så det måste vara y lika med 10. Ja, det stämmer väldigt bra. 10 där. Aha, jag har skrivit. Så, det är mycket som vi ska testa. Vad är frågan? Ställ upp det system av olikheter som måste gälla för x och y. Det har vi gjort. Det här är a. B. Åskådliggör grafiskt. Det har vi gjort också. Här är b. C. Ställ upp en funktion som beskriver det antal portioner n, x och y. Så vi ska skriva det nu. N, x och y är lika med. Och jag har skrivit också alla som vi ska testa. Som ni ser kanske där. Så x och y har vi 800. X är därmed 160 y. Så om vi testar nu då, 0 och 35, så har vi 0 plus 35 multiplicerat med, tvärtom, 160 ska det vara. Det är ingen skillnad, men jag vill göra det också. 35, så får vi 160 multiplicerat med 35. Då har vi 5600 portioner. Vi pratar om portioner nu. Och den andra blir 7, så 800. Och det blir med 7 och därmed och sen 35, 160 och 35. Så har vi 800. Och det blir med 7 och därmed 160 och det blir med 35. Så har vi 11200. Portioner. 12 och 30, så har vi 800. Multiplicerar med 12 och därmed 160. Multiplicerar med 30. Hoppas att ni ser det, men jag har nämnt det ändå. Så 800 multiplicerar med 12 och därmed 160 multiplicerar med 30. 14400. 400 portioner. Nästa, 20 och 10, så 800 multiplicerar med 20 plus 160 multiplicerar med 10. Så blir det 17600. 17600, jag skriver bara nu då. Fortfarande, ni vet hur det funkar nu. Sen den andra blir det bara 20. 800 gånger 20, det blir det 16000. Portioner. Och jag skulle välja att ha 20 stycken ris och sen 10 stycken majs för att få den högsta portioner, maximalt portioner.